Ja, då har vi fått en pratstund med Catena Media CFO Peter Messner. Och för de som inte är helt bekanta med er och er affärsmodell, vill du förklara lite kort vad ni på Catena Media gör? Ja, men jättegärna. Så kanske ganska kort. Catena Media finns sedan 2012, så 8 år. Vi har haft en jättetillväxtresa, men i slutändan vad vi gör är vi gör lead generation eller customer acquisition med en performance-based marketingmodell. Och det betyder att vi har ju egna websites, egna domäner som vi optimerar med search engine eller sökmotoroptimeringen. Och vi får ju in massor av trafik, massor av människor. De klickar ju på några grejer. Det är reklam, det är ju någonting som är speciellt med våra kunder. Och det är framförallt gamingindustrin med sportsbetting och casino. Och sen när de verkligen börjar att spela vid en operatör, Kindred Group, Betsson Group eller såna operatörerna. Då får vi pengarna tillbaka och det är helt enkelt hela business model. Så vi får in kunder, vi hjälper att konvertera och matcha vad de är intresserade av och vad operatörerna, våra kunder, erbjuder. Och sen är alla ganska glada. Och Q1 var för ett ganska bra kvartal och även april visade på tillväxt. Vad har drivit denna utveckling? Så det var ändå ett utmanande kvartal, ska jag säga. Det var tillväxt jämfört med Q4-19, kanske bara 1%. Men det var ju på grund av också covid-19 som har verkligen slagit in i mars månaden, framförallt med sportevenemang. Så vad har drivit verkligen den tillväxten fortfarande? Ja, men det var fortsatt den här strategin som vi har haft sedan kanske Q3 förra året, när vi verkligen byggde mycket mer på egna produkter, organiskt tillväxt, och det är bara att fortsätta. Så det är verkligen att leverera hela strategin som vi har haft. Sen var det verkligen påverkan av covid-19 som vi har sett i slutet av mars månaden. April har ju börjat, eller Q2 med april har ju börjat jättebra. Vi har ju publicerat att vi har haft en tillväxt av 17% år efter år. Så det var en jättebra start. Och då var april också en månad som var ju helt påverkad på grund av covid-19. Så man måste ju föreställa sig, det fanns ju inga intressanta sportevenemang världen över överhuvudtaget. Nu började det redan under maj månaden med lite evenemang här och där. Inom sport är Bundesliga framförallt tillbaka. Så det går ju upp angående sport till en viss normalitet. Samtidigt är Q2, eller slutet av Q2 som vi har nu, en period där det är ju ganska lugnt från ett sportperspektiv. Allt går ju lite i sommartider. Och vi har ju ingen stor fotbolls championship under det här året tyvärr som planerat. Så det kommer ju att påverka lite vad vi tänkte om. Men överhuvudtaget har det börjat jättebra med Q2. Och just som du pratar om med coronapandemin och sportevenemang. Har ni gjort något särskilt för att hantera den utmaningen? Har ni lagt mer fokus på kasinoverksamheten eller hur har det sett ut? Det var precis en del som du har sagt. Så vi har ju på grund av affärsmodellen många intressanta sajter, många intressanta produkter. Och det finns ju hur mycket trafik som helst. Så om man kan inte verkligen konvertera till ett intressant sportsbetting-erbjudande, eftersom det fanns ju inte, då har vi helt enkelt försökt att, ja, men vad är alternativ för? Vad är folk verkligen intresserat? Och det var en stor del var i kasino. Det var framförallt i USA och så. Men även poker har vi sett, och olika andra operatörerna har ju sagt samma sak. Så poker har ju kommit lite tillbaka under såna tider där folk verkligen var hemma och har ju haft tid att upptäcka det här spelet igen. Sen fanns det intresse för e-sport och även för social gaming, vilket är ju kasino men på ett lite annorlunda sätt. Så det var ju helt enkelt att, ja, men använda vad vi redan har och försöker att fortfarande matcha intresset av spelarna och erbjudande som finns. Mm. Och ni aviserade i april en fullt garanterad emission som tillför bolaget 684 miljoner kronor. Hur ser du på bolagets finansiella ställning framåt? Det ser ju jättebra ut med den här finansieringen. Då måste jag verkligen tacka min företrädare Erik Idén som Interim Group CFO som har verkligen var ledare av den här processen. Så vi har ju haft en situation där vi fortfarande har en existerande bond som skuld, 150 miljoner och sen 12,5 miljoner, vilket är en banklån verkligen.
det var ju nödvändigt att, vad ska vi göra verkligen med den? Framförallt att maturity date av den här stora bonden är ju nästa år om vi inte gjorde någonting. Så vad vi kommer att göra i den här unit rights issue, det är en hybrid med Varanta. Det är lite mer komplicerat, men det finns massor av information också på vår webbsida. Vad det betyder helt enkelt är, precis som du har sagt, det kommer ju massor pengar in, 63 miljoner euros ungefär. Och vi kommer ju att återbetala nästan på en gång en tredjedel av den nuvarande bonden. Så ungefär 50 miljoner, 49, någonting. Vilket betyder att skuldsättningen kommer ju att minskas rejält under sommaren. Och sen, vi har ju en jättebra cashflow-situation i hela företaget. Vi har en cash conversion nu under Q1 av 90%. Vi har en jättehög EBITDA-marginalen, det var ju 48%. Så det kommer ju att bara räkna lite fram till slutet av året och inom nästa år. Så vi kommer ju ha en leverage, så den här ration mellan net debt och 12 månaders EBITDA, det kommer ju att bli snart bara 1x. Vilket bara betyder att vi är i en jättebra situation för att finansiera tillväxten framöver. För att om diskutera och förändra hela skuldsättningen, eftersom den här bonden, den har vi skjutit upp med maturity date om ett år. Och då har vi lite mer tid att verkligen förändra allt och verkligen satsa på de här områden där vi vill göra det. Mm. Och USA är en marknad som har utvecklats starkt för online casino och allt fler delstater öppnar upp för spel. Hur ser du på er framtid där? Det är precis vad jag sista meningen sagt. Satsa på vad vi vill. Så ja. USA är precis en av de här marknaderna. USA kommer ju att växa ungefär 14% med en compound annual growth rate mellan nu och 2025, så nästa 5 åren. Så det kommer ju att växa. Och det finns ju, vi är redan i 7 stater i USA och sist var ju Colorado som har öppnats precis början av maj. Vi är precis i den här utvecklingen med licensieringen för Tennessee som kommer att öppna under sommaren. Och Tennessee har ju en storlek av ungefär 6 miljoner invånare. Så det är inte bara ett US-stat, det är ju nästan som du tänker dig Europa och du tar en hel land till i ditt strategiskt spel. Skillnaden där är ju att vi har ju redan produkter och domains och brands i USA. Så det kommer ju med lite marginalkost. Såklart kommer vi att öka personalstyrkan för att verkligen ta alla sådana potentialer där finns. Men det är en jätteljus framtid som vi framförallt ser i USA. Vid slutet av året kanske kommer Michigan också in. Michigan har ju samma storlek ungefär som New Jersey. Så det är 9 miljoner, så nästan så stor som Sverige är. Och sen finns det andra tillväxtområden världen över. Det är Latinamerika och Asien framförallt som kommer att driva ganska mycket inom online gaming de närmaste åren. Så vi såklart tittar på de här strategiskt också. Stort tack Peter för den här intervjun. Tack så jättemycket för att ha mig.